Utbildningsradion. Vi börjar den här dagens sändningar med direktsända nyheter för unga tittare. Lilla löpsedeln. Hej och välkomna. De letar vatten på nytt sätt. På låtsas. Och det är ett nytt sätt att få in, att få barn intresserade av bistånd. Men först det här. I somras så hörde vi flera gånger talas om en pedofil som gav sig på barn i närheten av Gröndal i Stockholm. Och en pedofil är en som kladdar på barn och vill ha sex med dem. Så var det lugnt ett tag efter sommaren och så kom det fler fall och så var det lugnt. Och så nu nyligen så har det dykt upp ännu fler fall av barn som har råkat ut för en pedofil. Och polisen tror att det är samma person. Mm. Men hur går polisen egentligen tillväga när de försöker få fatt i en pedofil? 15 gånger har han slagit till nu. Det verkar vara samma kille. Runt 20 år, mörkt, krulligt hår och smal. Ser ut och låter lite sydländsk, säger barnen. Han har inte skadat någon. Sandra var en av de som råkade ut för honom. Jag gick till trapporna så gick han efter och då så frågade han om jag vill gå ner i källaren med honom och så här, kolla på guld och då ville inte jag det så blev jag jätterädd så sprang jag upp. Så var det lugnt ett tag, så några fler attacker mot andra barn, så lugnt ett tag och nu i november har det hänt igen. En gång var polisen väldigt nära att ta honom. Både barn och vuxna såg pedofilen. Och de tillkallade polis och i princip under den tiden som polis var där och letade så antastade han en flicka precis i närområdet. Så jag tror att han av någon inre oro drivs ut och så börjar han titta på barn och sen kanske han inte har planerat att han ska gå ett steg längre och börja antasta dem. Och så plötsligt har han gjort det. Och jag tror inte att han kan skrämmas att åka fast. Jag tror att han kommer att fortsätta tills han åker fast. Alla barn som råkat ut för honom har fått komma till polisen till ett litet rum där de i lugn och ro ska berätta vad de minns. De videofilmas. Om en domstol sen vill veta vad de har sagt så tittar de på videofilmen och så behöver barnen bara berätta den hemska historien en enda gång. De berättar det de har varit med sina ord givetvis. Men de är väldigt lätta att ha att göra med många gånger. Och sen har vi ju då vissa hjälpmedel för barn som har varit med om väldigt traumatiska och svåra händelser. Och då har vi ju till exempel såna här dockor som man kan ta av kläderna. Så kan de peka och visa om de själva inte förmår att berätta vad det är de har varit med om. Tänk om pedofilen ser det här i TV just nu. Då vill Börje Svensson säga så här. På Rädda Barnen har vi en mottagning där vi hjälper sexuellt utnyttjade barn och ungdomar som gör sexuella övergrepp på andra. Du kan komma till oss så ska vi försöka hjälpa dig att bli en normal kille och slippa fortsätta göra på det här sättet. Du kan ringa 698 90 04 och fråga efter mig. Tror du att ni kommer att lösa det? Ja. Och Börje Svensson behandlar alltså både pedofiler och drabbade barn. Och han finns då på telefonnummer 698 9004. Ungdomar blir allt mindre intresserade av att skänka pengar till uländer runt om i världen. Man kan ju undra varför. Mm, och det undrar också SIDA, en organisation som just hjälper uländer. Och för att vända den här trenden har de nu dragit igång ett nytt projekt. Det är ett projekt där elever får komma från olika skolor till SIDA för att delta i rollspel. Vad tänker du på när du hör ordet bistånd? Jag har ingen aning. Jag vet inte ens vad bistånd betyder. Bistånd. Ja, det är väl någon form av bidrag eller någonting. Tycker du då att Sverige ska fortsätta ge bistånd? Nej, faktiskt inte. För då är det ändå så jävla fattigt det här landet. Det är så jävla mycket skulder och grejer. Så varför ska man ge bort det här pengar? I alla fall, man behöver inte ge bort så mycket pengar. Ja, fler och fler ungdomar tycker inte att Sverige ska ge något bistånd. Samtidigt som många inte riktigt vet vad det är för något. Men vill man lära sig finns det ett bra sätt. Nämligen att besöka byn Zenit. Now,
Här i Zenit är det stekande hett och tar 2 timmar att gå till närmsta vattenkälla. Men det är ingen riktig by. Den ligger på Sida, mitt i Stockholm. Och för de här niorna från Uppsala gäller det nu att skaffa fram vatten till byn. Vi vill lära ungdomar om vad bistånd är. Och vi vill också lära dem lite mer om länder som tar emot bistånd från Sverige. Varför är det viktigt att de vet det? Ja, för det beror, det handlar om allas vår framtid. Hur är det med biståndsviljan bland unga idag? Ungdomar är mer positiva till bistånd än äldre. Men man vet inte så mycket vad bistånd är. Men det är ändå så att biståndsviljan har minskat. Varför tror du den har gjort det? Framförallt så kan man se att det minskar. När det går lite sämre för Sverige så vill inte svenskarna satsa så mycket pengar och resurser på människor i andra länder. Då tycker man att vi har det så svårt själva så vi måste satsa på oss. Uppdelade i små lag gäller det att så fort som möjligt skaffa fram vatten. Överallt runt i byn finns ledtrådar om hur man bäst går tillväga. Till exempel kan man lyssna på skvaller i en högtalare. Jag har hört att pumpvatten smakar hemskt. Metall, det kan inte vara bra. Ni blev klara först av alla, hur känns det? Ja, det är kul. Jag tror att vi hade ganska mycket tur också. Det är svårt att välja. Det är stora skillnader mellan Sverige och det landet vi är i, så att det är svårt att välja rätt. Ja, det var lite jobbigt att springa fram och tillbaka och tränga sig genom all kön, annars var det jätteroligt. Nu våra korta nyheter, de börjar här hemma i Sverige. Allt fler barn behöver psykisk hjälp. De senaste 5 åren så har antalet barn som söker hjälp i Stockholm mer än fördubblats. I Umeå har antalet tredubblats. Köerna till PBU, den psykiska barn- och ungdomsvården, ökar kraftigt och väntetiderna är långa, upp till ett halvår. Ökningen beror på att de har sparat så mycket på skolan de senaste åren och att många föräldrar är arbetslösa, tror psykologen. De här barnen finns ju och de blir vuxna. De kommer att finnas sen på sjukhus med sina magar. De kommer att finnas i vuxenpsykiatrin. Vi har killarna, de kommer att finnas i våra fängelser. Och det är nu vi kan göra någonting åt det här. Så här såg det ut för en vecka sedan och innanför den här jättemagen låg det då 7 barn och skvalpade. De amerikanska läkarna varnade för att alla sjulingarna inte skulle klara sig. Men så föddes de och alla lever. Det här har aldrig hänt tidigare. Minst 1 eller 2 barn brukar mista livet när det handlar om så här stora förlossningar. Föräldrarna har nu blivit erbjudna större hem, gratis blöjor och fria bilar. Och mycket, mycket annat från företag runt om i USA. I flera skolor i Storbritannien så har det blivit populärt med ombytta roller. Alltså föräldrarna kommer till skolan och får sitta på skolbänken och läsa. Då kan man ju undra varför egentligen. Men det är för att de ska förstå och bättre kunna hjälpa sina barn i deras skolarbete. Det här är en helt vanlig låg- och mellanstadieskola i England. Men den här gången har föräldrarna följt med till skolan. De här barnen är visserligen bara 4 år gamla. Men redan när de fyller 5 börjar man i skolan här och redan nu försöker man med lekar hjälpa dem att lära sig läsa och skriva. Och för att det ska gå ännu lättare för barnen så får föräldrarna vara med för att lära sig hur man bäst ska hjälpa barnen att lära sig det viktigaste av allt, läsa och skriva. I came along on the course because I wanted a chance to see how children were learning nowadays as opposed to when I was at school. Because I think it's really important to carry on learning at home with the children. Så föräldrarna får leka fram berättelser tillsammans med barnen. De får idéer till vad de kan göra hemma för att uppmuntra barnen att lära sig bokstäver och ord. De kan använda en dator och andra hjälpmedel för att barnen ska vilja lära sig att läsa och sen skriva. I think it's brilliant, yeah, because you know, that's also give me the confidence as well to sort of come into the school. Så för att hjälpa föräldrarna ännu mer har man lektioner utan barnen också. Här får de lära sig praktiska saker som att skriva ett brev till skolan eller någon annan myndighet eller till någon de inte känner. Jag bara övar sig i att skriva, läsa och diskutera. A lot of them I think have left school
without any qualifications. Maybe they had children very young, or maybe there was a marriage breakdown at home and so they had to change schools or something like that. And they can come and get a qualification for themselves as well. So they feel that they're learning something and they're still working with their children, and it, you know, that gives a confidence boost. Många av barnen skulle kanske få svårt att lära sig ordentligt eller tycka skolan var tråkig om inte föräldrarna var med och hjälpte till på rätt sätt. Och för att kunna det måste man kanske vara med redan från början. As they move through school, they're then more able to help with homework, and maybe because they've been on our courses, they feel more confident about going into school and talking to teachers if there's a problem that they might not be able to have done if they hadn't have been on our courses. Man har också kurser för föräldrar till äldre barn, 8-9-åringar till exempel, och då främst de som har svårt eller inte lärt sig att läsa eller skriva. Men tanken är att om föräldrar och barn får hjälp i början när barnen är små, ja, då behöver det inte bli några problem alls. Med oss och tävlar idag har vi vinnarna från förra veckan, Bulltofta skolan klass 6K, och där ska vi ha Manne med oss. Och utmanarna, Pålängeskolan i Kalix klass 5-6, och där ska vi ha Johan med oss. Har ni klasserna där också? Ja! Självklart, och vi är så glada för att Bulltofta, ert kort kom inte fram förra veckan, men nu så har vi det alltså här, och så här ser de ut, så att ni vet. Vad har ni för väder, Bulltofta? Vi har ganska klart på himlen. Klart på himlen. Soligt. Var ligger Bulltofta skola? I Malmö. I Malmö. Ni har ingen snö alls? Nej, vi har lite frost. Lite frost. Hur ser det ut uppe i Kalix då? Ni har väl metervis med snö? Nej, bara en decimeter. En decimeter bara? Aha. Jag tror att Bulltofta skolan kanske ska dra ner lite på ljudet på tvn, för vi får lite rundgång här inne. Så om ni gör det vore toppen. Är ni tävlingssugna? Ja! Bulltofta kom också. Okej, då kör vi. Den här mannen greps i Grekland i söndags för ett mord han begick för 19 år sedan på Italiens premiärminister Aldo Moro. Han utförde mordet tillsammans med några andra som också var medlemmar av en känd terroristgrupp i Italien. Vad heter gruppen? Bulltofta. Vad heter gruppen? Frågan går över. Röda brigaderna är det riktiga svaret, och det står 0-0, och vi går vidare. Numera har Italien mycket större problem med en annan kriminell organisation där många medlemmar har stått inför rätta nyligen. Vad heter den? Bulltofta. Maffian. Maffian. Riktigt. 1-0 och ny bildfråga. Den här kvinnan förhörs just nu av en sanningskommission i Sydafrika. Hon och hennes före detta man kämpade länge för de svartas rättigheter. Den politiska organisationen de tillhör heter vad då? Bulltofta. ANC. ANC. Helt rätt. 2-0 till Bulltofta. Vad heter kvinnan vi såg nyss? Bulltofta. Winnie Mandela. Winnie Mandela. Det står 3-0. Pålänge, är ni fortfarande kvar här? Ja. Bra. Okej, ni har en chans. Det är sista frågan här nu. Ny bildfråga. Den här gråtande mannen är chef för ett finanshus i Japan. Han gråter för att det har gått i konkurs. Vad heter företaget? Bulltofta. Yamaichi. Och det är helt riktigt. Jag är ledsen på länge. Bulltofta tog hem segern med 4-0. Men det var jättekul att ni var med i alla fall. Och hoppas att ni kanske skriver hit och får vara med någon annan gång. Och man fortsätter att överraska hur mycket de kan. Nu ska vi bara säga att nu ikväll klockan 6:45, då kommer vi tillbaka med Lilla Aktuellt. Ha det så bra tills dess. Hej då.